Välkomna ut i min fantastiska miljö i Malmö. Idag kommer vi göra en tomatsallad, klassiskt, med buffelmozzarella. Men vi kommer twista till den. Twisten är, vi ska göra en rökt tomatsallad. Och då kommer vi helt enkelt röka den i en sån här enkel låda. Funkar lika bra med en gammal gryta ni vill offra. Det viktigaste är ett galler i botten, spån och ett lock man kan täcka med. Så kan man utveckla en rök. Vi har lite schyssta tomater och den här sorten kallas för oxhjärta. Ja, varför kan ni själva lista ut. Så vi börjar med att skära ner allt. Tomaterna, de små, naggar jag. Sen lite socker på. Jag har lagt några kvistar av rosmarin som jag hittade här i trädgården. Som ger lite extra touch. Lite salt. På med locket och sen drar jag den direkt på induktionsspisen. Funkar lika bra att dra den direkt på grillen. Bara river ner lite mozzarella. En schysst god fruktig olivolja. En god lagrad vinäger. Hyvlad rödlök. Lite salt. Mina tomater är färdigrökta. Jag kan inte vänta och öppna luckan så jag kommer köra direkt. Men om ni har möjlighet så kan ni vänta en halvtimme eller så. Så att de är inte jätteheta. Men jag gillar när det är en ljummen tomatsallad tillsammans med buffelmozzarellan. Så vi öppnar luckan. Ner med hela rasket. Plockad basilika. Använd vilken ut du vill. Klassiskt basilika. Den fanns i mitt kök, det var därför jag tog den. Schyssta rökta tomater med buffelmozzarella och färsk basilika. Det behöver inte vara svårare än så.